och sen hoppa. Och sen ska vi dansa. Jaha. Vi provar. Okej. Då måste vi jogga igen. Okej, så här. Sitta still, hon står och joggar lätt på stället hela tiden. Gympa Jill kan inte sitta still, hon står och joggar lätt på stället hela tiden. Hon säger, jogga lite, jogga mycket, jogga roligt. Ja, så säger Jill. Och så gillade hon ju att hoppa, så då gör vi det. Gympa Jill, gympa Jill, gympa Jill. Jättebra! Gympa Jill kan inte sitta still, hon står och hoppar lätt på stället hela tiden. Gympa Jill kan inte sitta still, hon står och hoppar lätt på stället hela tiden. Hon säger, hoppa lite, hoppa mycket, hoppa roligt. Gillar Jill att göra någonting mer? Ja, men dansa! Gympa Jill, gympa Jill, gympa Jill. Gympa Jill kan inte sitta still, hon står och dansar lätt på stället hela tiden. Gympa Jill kan inte sitta still, hon står och dansar lätt på stället hela tiden. Säger, dansa lite. Så säger